Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyab, Exentus Biluthyrning och Luleå Hamn. Ja, Oskar, hur känns det att starta om STH igen? Fantastiskt kul att komma tillbaka och få starta med intressanta matcher direkt, i första hand med Modo imorgon. Och där vi får komma ihop som lag igen när vi har haft många ute på olika äventyr. Men de här dagarna vi har haft tillsammans har känts otroligt bra och fantastiskt roligt. Ja, hur var OS-äventyret? Du var ju där som ledare för Danmark. Väldigt intressant och häftigt på många sätt. Man får ändå umgås med atleter på högsta nivå hela tiden. Och det är kanske något vi är van med här också, men från olika sporter, att ta lärdom av dem, hur de tänker mycket också i ledarskapsfrågor. Väldigt intressant. Då har ju spelarna spelat mot varandra och tävlat och så vidare, och nu ska man gå ihop och bli ett lag igen. Tror du att det påverkas alls? Nej, vi har ju vårt grundspel som våra spelare kan, utan det handlar bara påminna dem om det, så ska det sitta bra igen. Ni möter Modo, ett lag som det har varit täta matcher mot under säsongen. Ja, och det är ett lag som spelar med hög fart, och det är någonting vi också gillar, så det gäller att vi är skärpt redan från start för att få ett bästa utgångsläge. Vad känner du annars kommer bli de största utmaningarna? Det är ju egentligen bara med direkt från start, och att får vi den här starten vi vill ha, så kommer vi kunna utvecklas därifrån. Börja i den enkla änden och sen få ta de här skarpa avsluten och komma på mål. Hur är annars status på spelarna i truppen? Alla är hela och friska, så vi ställer upp med fullt lag.